Så mina vänner, då var det dags att bege sig härifrån Åmål och jag skulle säga att humöret är på topp och vädret är fint och vi är glada helt enkelt. Ja. Men först så ska vi slänga några flaskor, tömma gråvatten och toaletten innan vi lämnar den här ställplatsen. Och det är en jättetrevlig ställplats måste jag säga. Så att jag kan verkligen rekommendera den. Inte om man behöver ström dock. Då är det ingen bra ställplats. För här finns ingen ström. Men i hubben behöver vi ingen ström. Vi klarar oss i... Ja, jag vet inte. 1 eller 2 veckor åtminstone utan ström. Om vi ödslar på ström. Ödslar vi inte på ström, då klarar jag mig en månad. Men ödslar man på massa ström till kaffekokare och hårtork och allt vad det nu kan vara, då behöver man kanske ström efter 1,5-2 veckor. Annars var den här ställplatsen kanon. Toaletter och duschar finns här och det finns även en bit bort där separerade toaletter och duschar. Och 130 kronor per natt tror jag det kostar. 130 eller 140 kronor per natt. Så det var inte dyrt heller. Och så väldigt nära in till stan. Det är ju en viktig sak tycker jag. Här finns mycket restauranger. Och här finns en restaurang i hamnen som har god öl och maten vet jag inte. Dessutom var vi och provade den indiska restaurangen som ligger här i Åmål. Och det var, jag skulle nog säga på min topp 5-lista hamnar den maten på den restaurangen. Jättegod mat var det. Fantastiskt god mat. Och det var ett lite speciellt möte igår måste jag säga. För när vi satt där så var vi helt ensamma på restaurangen. Det var ett bord till var det. Och så hör vi helt plötsligt mannen på det bordet. Han var utländsk, han bröt på italienska. Han frågade på engelska kyparen där inne. Är det okej om det kommer 30 personer? Ja, säger han kyparen då. Det är inga problem. Och bara på några sekunder så välde det in italienare. Jag tror de var fler än 30 stycken och han hade ingen plats för dem där inne i restaurangen. Lite mer än hälften fick väl plats. De andra fick sitta ute. Det var så mycket folk, det bara välde in. Det var bara män. Och det var bara karar och de såg ut som banditer allihopa. Så vi skojade och sa att det här är den italienska maffian som är här och ska käka nu liksom. Det kändes lite så. Ja, det var spännande, det var väldigt spännande faktiskt. Nu får jag vänta här för nu är det några framför mig som ska tömma gråvatten. Och det är en sån här balja som man kör under bilen och så släpper ut det och så rinner det vidare i en slang. Det var en väldigt trevlig kväll igår. Så himla roligt alltså. Vi tar med oss Åmål på ett gott sätt måste jag säga. Imorgon är det midsommarafton. Och då ska vi faktiskt åka upp till Sjötorp. Precis inloppet från Vänern in i Göta kanal. Så det ska bli jätteskoj. Jag har aldrig stått med husbilen. Jag har aldrig varit längs Göta kanal. Jo, det har jag. Men jag har aldrig stått med husbilen eller åkt med båt längs Göta kanal någon gång. Så det ska bli jättekul att komma upp dit några dagar. Och förhoppningsvis titta på lite båtar som slussar in i Göta kanal. Så det som ligger framför oss i dagens episod, det blir väl midsommar kan man säga. Så jag hoppas ni hänger med. Skål! Just follow every move. Touch me. Så. Jag måste rätta till ett fel eller misstag om mig som blev i början här nu på episoden. Jag tror i alla fall jag sa att vi är på väg till Sjötorp. Och det trodde jag ju att vi var på väg till Sjötorp. Vi bägge två trodde nog att vi var på väg till Sjötorp. Men vi tänkte det stället vi ska till, det heter Forsvik och ligger i Sjötorp tänkte jag. Det var jag helt inställd på. Men så när vi kom till Viggen rastplats så ville bilen att vi skulle köra in till höger. Och den vägen. Och då kände jag det här stämmer inte. Vi ska till Mariestad och så Sjötorp. Vi ska inte... Och så började vi kolla. Då visade det sig att vi har alltså bokat ställplats i Forsvik. Och det ligger ju en bit in i landet.
Alltså vid Vättern istället, när man slussar in i Vättern från Göta kanal. Eller in i Göta kanal från Vätternsidan så att säga. Så, och jag trodde att vi var Vänern och så in i kanalen därifrån. Så något jävla skumt har det blivit. Det var ju det att kartan visar ju fel, den de skickar på bekräftelse. När jag trycker på den kartan de skickar på bekräftelsemejlet, då kommer man ju till Sjötorp. Så de har ju skickat fel karta. Ja, det var så, ja. Ja, så helt plötsligt så ska vi till Forsvik. Hette det, va? Ja, jag tror det. Vi får väl Och se. nu är vi i Lidköping, så att nu kör vi då tvärs över till Skövde. Och så från Skövde upp mot Forsvik. Så det blir ingen direkt omväg, det är 9 mil kvar. Eller ja, Skara menar jag. Först Lidköping, Skara och sen Skövde och så Forsvik. Ja, jag vet ingenting. Alltså. Jag fick en macka här. Du såg lite hungrig ut tycker jag. Ja, det var gott. När du började prata om godis då förstår jag att du var hungrig. Jag var lite sugen. Tänkte du få kaviaren, massor av socker i. Ja, det var en liten utservering också. Ja. Och här är Här är Slussen. Slussen. Och vi är framme om 150 meter. Stora glasscafé och en hamburgeria. Hotell Villa Göta. Oj, här var det... Var det där vi skulle in kanske? Det är någon bom vi skulle köra, va? Men det vet vi inte, älskling. Ska vi veta det? Ja, men jag tycker Först så. får vi veta vad vi ska. Ja, men eftersom det var en kod nu. Fast nu har vi nog kört för långt. Det har låtit fram det på Forsviks bruk. Här är ett café och ett fint hus det var. Vi ska över bron igen och sen ska vi vänster. Oj då. Ja, Här är en öppningsbar bro. då är det helt fel då. Ja, där framme ser jag en skylt. Ja. Den var så liten så vi såg den inte. Ja. Där är det. Hur Herregud. kunde vi missa det? Herregud älskling. Hur kunde vi missa det? Herregud. Ja, där har det. Vad var det jag sa? 88 någonting. 88, Usch, 48. vilken äcklig kant det var det. Men kan vi gå här då? Nej, får man nog gå ut, va? Ska jag gå ur eller? Nej, det spelar ingen roll. 88, 48. Ska jag filma på det? När det går ut. Jag gick upp. Duktig. Och så var det plats nummer 6. Vad det sägs. Det var jäkligt fullt. Ja, men det var tur att vi bokade när vi bokade säkert. Det var på mitten någonstans typ vi ska stå. Här får man kompisar. Vars man vill eller inte. Där ligger en båt där ute. Ja, vad häftigt. Precis vid kanalen. Parkera med fronten mot kanalen. Ja, men vad var det för människor? De är inte. Hej, jag mitt. Ja, Det är här vi ska stå. Nej, 8. Bortanför den här. ja. Jag får nog ta bort den där stora, tror jag. Vad fint det var här. Ja. Fantastiskt. Så då. Jag tror vi står helt spikrakt faktiskt. Var det känslan? Ja, det är min Vilken känsla. det är fin flang? Ja, det är min Vilken fin känsla. flang? Ja. Ska du ha en puss eller ska vi skita i det? Hur gjorde vi sist? Nej, vi sket i det. Nej, det gjorde vi inte. Ljuvligt. Ja. Du är så jävla hopplös. Nej. Jag vet inte hur vi ska få ihop på det. Just follow every move, Bara lägga ner. touch me. Let me know you want it too. Don't
have what you need, but I got what you want, babe. No, we don't have to leave. The night is still young. Det är bara att köra för helvete. Bäst så, älskling. Ja, det blir bäst så. Nu mina vänner, nu är det dags att ta öl nummer 2. Och vi är ju inte i Norrland på något sätt, men jag tyckte det här passar jäkligt bra för vi är på väg till Norrland. Och då blir det en Norrlands djup. Jag kan säga, jag har aldrig druckit den här förut. Så starkt det var. Den var på 6,8 öl och det är en bocköl. En bocköl. Jag tänkte att jag kunde läsa lite snabbt här på den. Och tycker ni att det blir jobbigt så bara ni spolar fram. Men det står så här. Det här ölet är en hyllning till Norrlands djupa skogar. Ett bocköl bryggt på klart vatten. Det är ju bra att man använder klart vatten. Pilsnermalt och 3 olika humlesorter. Hercules, Perle och Spalter Select. Resultatet blir kraftfull lager med balanserad beska för en djupare smakupplevelse. Det är alltså en hyllning till Norrlands djupa skogar. Jag har ju förstått idag att, eller ja, nu för tiden när man tittar på tv och så, att man får inte använda ordet Norrland hur som helst när man nämner olika orter i Norrland. Men det skiter vi. Vi är på väg mot Norrland, om än södra Norrland, och då tycker jag då ska vi fast med ha en norrländsk öl. Så vi knäcker den här nu. 6,8% och så en hela också här. En helburk. Det är en ljus bocköl. Kanske alla bocköl är. Vad fin färg på den tycker jag. En fin skumkrona var det också. Ska vi ge Carola första singeln på den? Vill du smaka? Men då kommer jag att berätta om hur den smakar. Då vet ju det. Ja, det gör inget. Du får gärna berätta hur den smakar. Lukta inte bara utan smaka på den nu. Det var så mycket lödder. Ludder. Lödder. Skum. Skum. Vänta. Men den var god. Först tyckte jag det smakade lite gäss, men det var nog löddre som gjorde det. Hur smakar den nu då? Gott. Fortfarande gott. Inte skit. Jo, nu kommer skiten. Kommer det nu ja? Ja. Kommer bäsk. Men den höll ut ganska länge. Ja, det var ju flera sekunder faktiskt. Jag ska också testa. Usch, nu smakar det illa. Kolla, det kommer vatten. Vad god den var. Samtidigt som de ska slussa här nu. Jag tror kanske att de bara släpper ut lite vatten nu. Kan vara en båt som ska slussa, jag vet inte. Det märker man med stund. Jo, det kommer en liten båt här, kan det vara dem? Det ligger en död räka här. Är den död? Har du köpt döda räkor? En död räka. Det är inte bra. Nej, det är inte bra. Ska vi nämligen gå en extra lång runda på 2 kilometer och det tar ungefär 20-30 minuter. Det får bli dagens motion helt enkelt. Ska vi passa på att må bra? Ska vi passa på att må bra? Jag tror att det blir en ganska fin runda för
Om jag har förstått hela rätt så går man ganska mycket längs kanalen bort här. Så får ni hänga med här. Så. Jag fick grus i dojan. Börja direkt. Fick du grus i dojan? Stå rakt med fötterna ihop och rulla axlarna axelvis fram och tillbaka. Det var en V8 älskling. Vad ska man säga? Idyll måste väl vara ett ord som passar bra en sån här dag. Och jag tror faktiskt inte att jag har varit med om en midsommarafton med så här fantastiskt fint väder. Det är helt otroligt. Det blåser bara ytterst lite. Och helt blå himmel. Det är några små vita puffar här och där. Men annars är det helt blå himmel. Sen har du ett fantastiskt sällskap också. Ursäkta? Sen har du ett fantastiskt sällskap också. Ja, det gör ju saken också. Det kan jag inte förneka. Det har jag verkligen. Jag har ett fantastiskt sällskap. Och en annan grej som jag tyckte var lite kul här i denna kanalen, det var att de hade 24/7, en sån där obemannad butik. Och jag har aldrig varit inne i en sån faktiskt. Och de hade rätt så bra sortiment i den, så man loggar in med BankID och så står det välkommen Mikael och så öppnar sig dörren och så gick man in där. Och jag kunde inte låta bli att handla och Carola kunde inte heller låta bli, så det blev ett paket köttbullar och jag köpte en chokladbit och så en sockerfri cola och så satt vi och gnagde på det igår när vi kom hit. Vilket underbart väder vi har alltså. Sicken midsommar. Jag minns faktiskt inte att jag har haft så här fint väder någon gång tidigare. Troligtvis har jag haft det, men jag kan inte minnas att jag har haft en midsommar med så här fint väder. Förra året så befann jag mig på Jätteröns ställplats. Och det var ganska bra väder då också. Inte så här bra väder. Det blåste rejält och var mycket kyligare. Men det var midsommarfiranden runt omkring och ärligt talat så livet sög rejält för 1 år sedan. Och jag kände nej, jag hade ingen lust att vara kvar där. Så att på midsommarafton så drog jag därifrån. Men så kände jag, fan vad ska jag göra hemma? Så jag tänkte, jag åker ner till ställplatsen på Lindholmen.
i Göteborg för att se vad det var för någonting. Men livet sög ju lika mycket där så att jag åkte därifrån också. Och så åkte jag hem. Och så plockade jag fram lite matjessill och kokt potatis och ja, vad man nu har, gräddfil, gräslök och så vidare. Det var inte speciellt kul. Det var ensamt. Det är stor skillnad idag kan jag säga, 1 år senare. Och jag är så glad för detta. Och jag måste säga, jag är lika glad för att alla ni, mina härliga följare, gläds med mig. Det tycker jag är fantastiskt. Och idag, nyduschad med lite lukta gott, så kan jag bära en vit skjorta med glädje. Är det inte fantastiskt? Och nu ska vi plocka ihop en riktig midsommar lunch kan man väl säga. För vi ska nog fasen grilla sen också tror jag. Och bara götta oss. Och sen kall bira till detta. Snaps hoppar vi över. Jag är ingen snapsnisse så vi hoppar snaps. Men vi tar en riktigt god midsommarlunch nu. Oh shit! Vad gott älskling. Nej, du får stanna där. Får vänta lite. Alltså det är ju, jag tror inte det kan bli mycket bättre än så här. Älskling. Nu äter vi. Ja. Skål älskling. Skål. Fallerar. Vad på att prata med dem, du är tysk. Vad vill jag så säga? Någonting smart på tyska. Något smart? Ja. Einstein, var han tysk? Varför är det smart att säga Einstein? Ja, men han var ju smart åtminstone. Ja, men det är inte speciellt smart. Men Så här. han- Jag tror de blir ganska överrumplade om man går fram och säger Einstein. Ja. Einstein, drei. Einstein. Jag tror att de undrar vad det är för idiot som har kommit hit och börjat köta med oss. Han är tysk, tänker vi. De är lite så. Jag ser kunna somna. Är du kaffe då när jag somnar? Ja. Sov du gott i natt? Jag sov jättegott. Sov du gott? Jag kunde inte somna först, men jag somnade så till slut. Det var nog för att jag inte fick någon nattpuss, tror jag. Tror du det? Jag tror det. Men nästan. Men vad gör du?